Just det. Maria bad ju mig att komma hit och prata om AI och machine learning. Det här är hopplöst tema. Det är säkert en absurd spridning i vad ni alla vet om detta. Så en del kommer att bli väldigt uttråkade nu och andra kanske tycker det är lite spännande. Och en del kommer att tycka att det är oförklarligt. Jag ska försöka lägga mig på någon sorts mellannivå och så. Men det här är alltså 30 minuter, allting ni behöver veta om AI och deep learning. Eller som man också kan kalla det, mission impossible då. Ingen har undgått att detta är det mest överhypade som finns för tillfället. Det är till och med så här, om man tittar på Gartner-kurvan för 2017 och så försöker man identifiera allting som har att göra med AI här, så ser det ut så här. Vilket är lite lätt absurt måste man säga då. Å andra sidan så har det ju hänt väldigt spännande saker. Jag menar, vi kan gå tillbaka till 97 var det va, tror jag, när stackars Kasparov förlorade mot Deep Blue. Och som det som har hänt de senaste åren här nu då i termer av AlphaGo, AlphaZero och allt vad de heter. Jeopardy-grejerna som jag tycker egentligen är mycket mer spännande än de här sakerna eftersom det faktiskt angriper mer det här med naturligt språk och sånt som är mycket, mycket närmare att få maskiner att faktiskt bete sig mänskligt i någon mening då. Och så eftersom göteborgare då, när alla ägnar sig åt självkörande bilar nu för tiden då. Definitionsmässigt, jag tycker fortfarande det här är den bästa definitionen man kan ha då, liksom när en maskin beter sig på ett sätt så att om en människa hade gjort samma sak så hade vi sagt att den betedde sig intelligent. Att det är det vi vill uppnå. Jag kommer tillbaka till det här, för det mesta av, jag ska ta och prata om det i slutet, tänkte jag, det mesta av AI idag handlar ju inte om att göra saker som vi tycker kräver speciellt mycket intelligens. Jag menar, köra bil, det är inte det som man ser som kanske den djupaste mänskliga intelligenta grejen, men fortfarande är det liksom där, skulle jag säga, majoriteten av alla AI-investeringar går då. Så vill man vara teknisk så är väl fortfarande Turings 50-tals definition då med stoppa in en maskin i en låda och en människa i en annan låda. Kommunicera på ett sätt så att det blir osynligt vilken som är vad. Och om man efter en eller två timmar eller en vecka inte kan avgöra vem som är vem, i så fall så har maskinen blivit intelligent då. Men om vi tittar på när det här började, den tekniska starten på detta är ju egentligen 1956, Dartmouth-konferensen. Nu ser jag att mina markeringar har försvunnit här. Jag brukar säga att det här, John McCarthy samlade ihop en bunt människor då under en sommar. Det här måste vara ett av de absolut mest överhypade ansökningarna någon som har gjort. Om man läser han här, 2 månader, 10 personer i slutet. A carefully selected group scientists can make significant progress. De definierade området, men de underskattade totalt komplexiteten att göra det. Sen är det ju svårt att definiera vad AI är. Rod Brooks, som är en av mina favoriter i området, har ju sagt detta då, att det tråkiga är att så fort vi har förstått hur man ska lösa ett visst problem så upphör det på något sätt att vara AI. Då är det ju en algoritm bara då istället. Så därför är det ju som ett ständigt undflyende område egentligen. När det här började på 50-talet då höll man ju till väldigt stor del på det som numera kallas GoFi, Good Old Fashioned AI. Väldigt mycket byggt på logik, symbolmanipulation och väldigt ingenjörsmässigt. Det handlade primärt om att kunna bygga systemen. Det var ingen som egentligen då tänkte så mycket på att försöka efterlikna eller förstå hur vi människor fungerar när vi utför sådana här uppgifter. Utan det var för att bygga det och få det funka. Och det gick ju sådär för första gången och det gick sådär den andra gången. Vi har ju gått igenom, man kan ha olika synsätt, men vi har haft ett antal sådana här AI-vintrar då. Man lovar för mycket och så levererar man inte och så lovar man igen. Och sen på 80-talet hade vi expertsystem som vi lovade och som inte levererade. Och nu lever vi i den här möjligtvis fjärde hype-eran för AI då, där deep learning är det nya fantastiska som har inträffat då. Vilket ju i sin tur egentligen är algoritmer och sånt som går tillbaks till 50-60-talet i grunden då. Det som har hänt nu som är den enda skillnaden egentligen, ska jag säga, det är ju 2 saker. Algoritmerna är inte speciellt nya, kommer tillbaks till det. Men vi har ju 2 saker. Det ena är ju att vi människor har ägnat oss de senaste 2 decennierna åt att mata maskinerna med en massa data. Vi har mycket, mycket mer träningsdata nu än vi hade tidigare. Och sen har ju liksom Moore's law tuggat på här nu så att vi har maskiner som är 1 miljon gånger kraftfullare kanske när man senast försökt göra det här då. Så det är liksom de 2 skillnaderna. Miljontals gånger mer data, miljontals gånger mer beräkningskapacitet. Fortfarande är det ju så att det är den här dualismen att mellan algoritmer och data här. Och för tillfället är det ju data som driver. Men om man bara ska prata lite om de här andra bitarna av AI då, liksom, så är det ju fortfarande så att det är grunden för att göra detta. Även om vi kommer tillbaka så här sen till att sådana här deep learning-grejer är att man så att säga, låtsas om att man inte behöver ha några datamodeller och sånt där, så bygger de ju ändå på att det finns någon sorts struktur i data då. Och jag tänkte passa på att slå ett litet slag för sådana här gammal hederlig kunskapsrepresentation.
ontologier då, som är ett sätt att strukturera världen, att beskriva på ett strukturerat sätt relationerna mellan olika saker. Man kan bygga enkla exempel som hur, här har vi någon Apollo-programmet, beskrivning av vem som jobbade för vad och vem som gjorde vad och så vidare. Om man tittar på det, vad jag ägnar mig med mitt dagliga liv nu då, när vi jobbar med att försöka identifiera cyberhot, då bygger vi upp ganska stora ontologier. Vi bygger upp egentligen representationer runt alla som vi, de vi vill skydda företagen i termer av då, vad har man för resurser, allting från IP-adresser, nätverk man äger, är man en bank, till vilka här kreditkortsserier man har tillgång till, kanske vilka kort man har kopplade till dem, vilka bitcoin wallet man har kopplade och sådär. Så den här representationen av, kan man säga, hur världen är sammankopplad är fortfarande väldigt väsentlig när man vill göra någonting sånt här. Men nu ska vi prata om machine learning istället då, som det är den hypade delen. Hur många här i rummet har byggt något machine learning-baserat system någon gång i sitt liv? 2,5. Ja, det är bra. Då kör vi grundkursen ett här då. Så grundidén egentligen då med machine learning, det är ju att istället för att programmera, beskriva logiskt i kod då, hur någonting ska utföras, så visar man istället exempel. Det är liksom egentligen programming by example, kan man säga då. Och hela idén, allting som alla de här ML-algoritmerna gör egentligen, det är att bygga klassificerare. Men klassificerare, vad är det? Jo, men det är ju så att om vi har ett exempel som har ett antal features, kommer tillbaka till något för det, så antingen kanske en människa har bestämt eller i deep learning en algoritm har bestämt, så har vi ett sätt att titta på ett antal features, väga samman dem och i slutändan tala om någonting är tillhör en viss kategori eller inte tillhör en viss kategori. Så vi tar ett exempel. Om vi har features som säger huruvida man har fjädrar eller näbb eller päls, så kanske det är så här att om vi visar upp en fågel här borta och säger att en fågel, den har fjädrar, den har en näbb, men den har ingen päls. Medan man däremot, om vi har ett näbbdjur istället då, så har den ju inga fjädrar, men den har en näbb och den har en päls. Och så kan vi visa 1 miljon exempel. Och magin med machine learning är ju då att de här vikterna här, som är det som avgör hur man ska räkna ut vilken kategori den tillhör, lär algoritmen sig då. Och ju fler exempel vi kan ge, desto bättre kommer det här att bli då. Så det är machine learning generellt i ett nötskal. Det man har gjort då, som senaste decenniet, all forskning och utveckling har varit tidigare, det man kallar deep learning. Och egentligen vad det är att istället för att då ha ett sånt här lager, så bygger man flera sådana här lager på det här sättet. Och idén med detta då är att om vi bygger flera lager och sen så roterar man data på ett listigt sätt här mitt emellan. Vad man får är att de här mellanlagren, de kommer att kunna upptäcka andra strukturer i data då. Och teoretiskt sett kan man säga ju fler lager och ju fler kopplingar, ju fler permutationer av data vi har, desto mer sådana här dolda samband har de här möjlighet att lära sig. Och som man lätt kan inse, vad som händer är att för att kunna lära sig en sån här mycket mer komplicerad modell så behövs det ofantligt mycket mer data och givetvis ofantligt mycket mer beräkningskapacitet. Vilket lyckligtvis är precis då vad nätet har gett oss då. Och det är ingen slump då att det stora framgångsområdet här har varit just inom bildbehandling. Där man har använt då från början egentligen bara plockat alla bilder från nätet där vi har skrivit någon text i närheten. Och när någon lägger upp, titta vad gullig min ekorre är idag. Och sen så kan man då koppla ihop ekorre, bild. Så. Och det finns ju sådana resurser då. Här ImageNet, som är den som används i alla sådana här tävlingar idag. Mer än 14 miljoner bilder som är etiketterade då med vad det är för någonting i den här bilden. Och fint strukturerade. Här har vi just alla mina ekorrbilder som jag har lagt upp då. Och vad som har hänt nu är att tack vare att vi har en sån bra träningsresurs så har man kunnat bygga väldigt, väldigt imponerande bildklassificeringssystem som, där man kan stoppa in någonting och sån här, och den här säger att det är en fästing. Här har vi ett containerfartyg, har vi några exempel där den tänker lite olika saker. Den här är liksom bra, den säger att det är antagligen ett körsbär, men den har en dalmatiner som en bra andra kandidat. Många har säkert sett de här fina alternativa bilderna som är att fråga, är det en chihuahua eller en blåbärsmuffin? Om ni inte har sett det, jag glömde ta med den här, om ni inte har med det så googla chihuahua blåbärsmuffin och se vad ni hittar. Det som är häftigt med det här då, det är att utvecklingen har varit så snabb. Om man tittar på precisionen, hur bra de här algoritmerna har varit på att klassificera bilder. Så 2010 så hade de en felprocent på ungefär 30%. Idag är de nere på en 5%. Och 2015
så passerar algoritmerna människor. Så det här är faktiskt ett område där när man tittar på en drös bilder här så är de här algoritmerna nu bättre än en genomsnittlig människa på att lösa detta. Det vill säga vi har nått den här magiska punkten liksom här då att maskinerna förbättras ju säkert lite långsamt också som människor. Men just inom klassificering av ImageNet-bilder så förlorade vi 2015 kan man säga. Och jag tycker att man kan lite känna att generellt är det så att för varje given tillräckligt smal, väldefinierad uppgift där någon är villig att investera tillräckligt mycket pengar så kan man idag bygga den här typen av klassificeringssystem som slår människor då. Det finns ju många såna här saker att tänka på där, just tillräckligt smal och tillräckligt mycket pengar, de två kritiska bivillkoren då. Och det är egentligen det som avgör vilka områden där de här systemen kommer att kunna bli lika bra som eller bättre människor och faktiskt kunna ersätta oss på något sätt då. Så då kan man fråga sig, de här som sysslar med sånt här, det ser jag väldigt tydligt att folk som går ut från våra tekniska högskolor och som har gått några machine learning-kurser och sånt där, de tror väldigt mycket att livet ser ut så här då när man är ute och jobbar som data scientist eller machine learning-människa. Man har massa data, det behöver man inte leta efter så mycket. Man gör lite sån här feature engineering, bestämmer vad som är viktigt och sen så utvecklar man fräcka algoritmer. Och det här är ju så bra så man behöver knappt testa det i slutet då. Det är den allmänna synen då. Sen kommer de ut i verkligheten. Om man gör så här simpel machine learning, då kanske det finns ganska bra data. Om man till exempel bygger bara på sensordata som är numeriskt välanpassade och sånt där. Fortfarande så är det ett stort jobb att bestämma, om man nu inte har deep learning, då, att bestämma manuellt vilka features man ska använda av alla som finns. Algoritmerna har ju ingen tid att utveckla och de är så bra. Men det är ju faktiskt en commodity idag då. Och så borde man testa mer och sådär. Men om man håller på med deep learning, då är det så att, som jag sa innan, då är det stora jobbet egentligen att samla in tillräckligt mycket träningsdata. Om man inte fuskar och väljer någonting sånt där som finns i färdigt datasätt på nätet då. Algoritmerna sköter om lite mer av de här feature-grejerna. Det är fortfarande så att man behöver jobba inom det här området med att bestämma hur många lager ska jag ha i mitt nät, vilka sorts permutationer ska jag göra och sådär. Så arkitekturen på nätet är fortfarande någonting man måste göra själv. Men fortfarande så är det så att det inte är så mycket häftiga nya algoritmer utan man plockar saker från hyllan så. Och sen, eftersom de här systemen då, eftersom algoritmerna i den här träningsfasen har gjort så att säga, mer magi i den svarta lådan i mitten där, så är det faktiskt så att det behövs mycket mer test och utvärdering istället i slutet då. Så det tråkiga jobbet ökar. Och det jättetråkiga jobbet här borta ökar då. Jag tror att den stora nya, så att säga, mänskliga arbetsmöjligheterna eller jobbmöjligheterna som vi får med AI just nu, det är att sitta och vara sådana här som mina barn kallar dataapor. Att sitta och annotera stora datamängder för att vi ska kunna förbättra de här systemen. Ni ska få vara dataapor om en liten stund här. Nu pratar jag om machine learning som något generellt, men man kan ju dela upp det i tre olika kategorier då. Det jag nämnde här innan, det är ju det man kallar såna övervakade eller supervised machine learning då. Det vill säga, då har vi etiketterade data. Vi har tagit de här där vi har talat om vilka features har vi och vad vill vi ha för förväntat utfall. Och det är i någon mening det enklaste då kan man säga. Och det gör ju då just när klassificeringen säger. Om man inte har någon träningsdata eller etiketterad data så kan man ju använda andra typer av algoritmer. Och det man egentligen gör då är ju att man hittar så att säga strukturer, man klustrar egentligen. Det är en glorifierad klustring man gör skulle jag säga egentligen här borta då. Jag ska strax ta ett exempel på vad man kan använda det till. Och sen har vi den tredje sorten då som är sån här reinforcement learning. Som är det som används till exempel i de här systemen som lär sig spela schack själva. Där man ju då har, det man behöver där är att man behöver ha någon utvärderingsfunktion. Man har ett antal actions som det här systemet kan ta. Och sen när den har gjort en action så kan den titta på det och se blev det bättre eller sämre efteråt då. Och det är precis det som de här Alpha Zero har använt när den har blivit bättre än människor på att spela schack till exempel då. Den har ju spelat mot sig själv. Och jobbat på och efter ett tag liksom byggt en egen heuristik då för hur den ska, vilka drag ger bäst belöning. Och så är den magiskt bra efter det. Om man tittar lite på hur detta används just inom säkerhetsområdet idag. Kan man säga att det här supervised machine learning, det här har man ju hållit på med i 30 år egentligen. Alla gamla sådana här, både spamfilter och antivirussystem bygger ju precis på det här då att man har träningsexempel. Vi har alla hjälpt till att bygga sådana här spamsystem genom att sitta och klicka på skräp så här i våra mejlsystem. Precis enklaste sortens av data-apa-uppgift då att sitta och klicka spam för att bygga träningsdata för det. Och på samma sätt så mycket antivirussystem funkar på samma sätt att man visar exempel och så lär den sig både specifika signaturer men också kanske lite mer generaliserade signaturer då.
Det här är ett område som är ganska spännande just nu tycker jag med vad man gör med sådana unsupervised learning. Just till exempel att de systemen, Dark Trace i England till exempel, då, som bygger sådana här system för att hitta anomalier på nätverken. Då, där det helt enkelt bygger då på att man sätter sig på nätverket, lyssnar under 2 veckor, lär sig hur det normalt brukar se ut. Och sen efter det så går man, står man över till produktionsmode och sen kan man faktiskt börja hitta när saker beter sig konstigt. Och de stackarna får ju alltid frågan, men vad händer om nätverket redan är infekterat när ni håller på att träna då? Det är en intressant fråga. Och som sagt, där borta har vi då dels har vi ju såna här spelgrejer och sånt där, men sen också nästa generation sån här anomalidetektering är ju också sån här reinforcement learning. Då kan man ju börja låta 2 sådana här system bråka med varandra. Till exempel man kan ha något system som genererar malware och något annat som försöker detektera det till exempel. Då blir det ju en typ av spel på det sättet. Men nu tänkte jag att vi skulle praktiskt göra lite sån här supervised learning då. Så återigen då, idén är ju att vi ska ha någon labelad data. Vi visar en massa exempel och säger om det är anka, anka eller inte anka eller inte anka. Och sen när vi har tränat färdigt det så kan vi stoppa in en ny bild och så säger den anka om vi har tur då. Och väldigt enkelt vad det handlar om här, ja, enkelt inom citationstecken, handlar om att definiera uppgiften. Skriva annoteringsguidelines, det vill säga tala om för de här stackars människorna då som ska sitta och annotera data. Vad är det ni ska göra? Så samlar vi in data och så hittar vi på lite features och så annoterar vi och så tränar vi och så håller vi på tills vi är nöjda då. Det vi gör på Recorded Future då, vi bygger ju system som gör, kan vi säga, generellt sett omvärldsbevakning, men specifikt då så bygger vi system som analyserar text automatiskt och då behöver vi bygga träningsdata för det då eftersom vi använder maskininlärning då för att till exempel detektera text som handlar om cyberattacker. Så jag tänkte att ni skulle få agera med handuppräckning, träningsgäng här då. Hur många tycker att den här texten handlar om en cyberattack? Hand upp. Då kan man konstatera att det här tycker jag är en ganska klockren mening och ändå var det några som valde att inte räcka upp. Ni kanske var lata eller oengagerade eller satt och sov bara, inte vet jag. Nej, men det här känns som en ganska enkel mening att säga att det här handlar ju om en cyberattack av något slag då. Hur är det med den här då? Någon som tycker sig se en cyberattack här? Nej, bra. Ni är alla kvalificerade nu då. Då tar vi vidare och tittar på den här meningen. Någon som tycker att det här verkar handla om en cyberattack? Nej. Jag kan säga att första gången vi byggde de här systemen och hade tränat upp och så stoppade vi in en sån här mening så blev ju detta också en cyberattack då. För den har ju förstås lärt sig att det här är ju ett ord som indikerar cyberattack. Det är en väldigt stark korrelation mellan ordet hacked och cyberattack. Den här då? Någon som tycker det verkar handla om en cyberattack? Exakt. Men om det hade stått The IKEA Web Server istället så hade det helt plötsligt varit mycket troligare, eller hur? Det här börjar visa då det som är min poäng lite här att text är jäkligt svårt. Språk är väldigt svårt alltså. Jag brukar säga till de här mina kollegor i Göteborg som håller på att bygga sina självkörande bilar att bildtolkning är trivialt jämfört med att tolka text faktiskt då. Just för att text är så rikt och det är så ambiguöst. Och såna här små nyanser, jag menar det som gör att vi förstår, men i det här fallet när det är så här att använda bokhyllan billig på ett nytt roligt sätt då, det är kanske ganska uppenbart att i det här fallet ett kitchen är ingenting man hackar, fast det gör man ju kanske idag förresten när det finns smarta spisar och sånt där. Men om det hade stått och The Danish Architects hack the IKEA web server, då hade vi nog tyckt att den meningen var lite konstig, för vi tror inte att arkitekter är den kategorin som typiskt ägnar sig åt att hacka webbservrar då. Ska jag repetera frågan duktigt och säga att frågan är det här att, som du säger, dels, jag tror jag ska tolka så här, du sa att den ena frågan var att man har mer kontext när man läser det normalt. Och den andra poängen är, som jag skulle säga fram ännu mer, det är att när vi tolkar text, då är det inte bara den här texten ens, utan vi har en modell av världen. Att vi har levt i världen så länge, och jag skulle säga att det är precis den andra delen. Det är givetvis så att när man tränar de här på riktigt, då har man lite mer text runt omkring. Å andra sidan, mycket av information som vi får in i ett sånt här system idag är ju tweets. Ett tweet är ungefär så här långt. Då har man inte mer kontext än så, faktiskt. Men däremot, den här, och det var därför jag pratade lite om ontologier innan. För just den här typen av strukturerad representation av hur världen funkar,
tror jag är ovärderlig som komplement. Jag ska faktiskt komma tillbaka till detta i slutet sen. Vi kan fortsätta. Det här är en ganska rolig mening när jag visar den här för folk. Ja, vi kan fråga er hand upp hur många tycker detta handlar om en cyberattack av något slag. Ja, en del, några viftande händer. Det som är intressant är när man visar detta för våra kunder så brukar de många säga att ja, det här är ju en cyberattack, men det är ju en spekulation. Det vill jag ju inte ha. Jag vill ju ha hårda fakta. Och då, där börjar det visa att då börjar man se att det inte bara är så att det är svårt kanske i allmänhet, utan det är dessutom så att olika människor har ganska olika syn på vad man egentligen bryr sig om då. Och det skulle vara väldigt, väldigt jobbigt att bygga en individuell modell för var och en. Vi håller faktiskt på med det nu genom att givetvis använda feedback från kunderna, så man kan väl tänka sig på sikt att man faktiskt lär sig vilken typ av grejer. Vi har byggt in sådana här saker i vårt system idag, för det visar sig att om man kör detta live på allting på nätet så kommer man ju översvämmas av att Justin Biebers Twitterkonto har blivit hackat. Så vår ontologi nu innehåller information om alla individer, om de är så kallade kändisar. Och sen har vi byggt ett lager ovanpå som filtrerar bort alla cyberattacker som berör kändisar. För vi har ingen kund som bryr sig om de här kändisarnas Twitterkonton. Och det skulle annars fullständigt översvämma systemet för dem. Man kan fortsätta. Det här är ju typiskt tweet. Det ser ut så här. Det är ganska dålig engelska kan man säga sådär. Så man kan diskutera, ska det klassas eller inte? Och vi kan fortsätta länge så. Men då kan man se lite där. För det första, det är alltid svårt att få tillräckligt mycket träningsdata. Det är dyrt att göra det. Och sen så är det jättesvårt att få folk att komma överens om de här sakerna. I det här fallet kanske vi, om man tar någon sorts medelvärdesbildning här på handuppräkningen, bestämmer oss att några sådana här meningar faktiskt handlade om cyberattacker och några gjorde det definitivt inte då. Det vill säga vi skulle kunna låtsas att vårt nät när vi har tränat färdigt är någonting sånt här. Vi kanske lär oss att ja, om orden hack eller hackt förekommer eller om likt förekommer men det inte innehåller ord som IKEA eller shot eller death och sånt där. Så kanske det här, ni inser poängen då. Det här är ju fortfarande, det är ett väldigt hett forskningsområde. Det är fortfarande så att det är svårt. De här är fortfarande ganska mycket svarta lådor det man producerar här. Det är ett väldigt populärt område just nu, det man kallar explainable AI, att faktiskt kunna öppna upp de här svarta lådorna och förstå hur modellen som den har lärt sig verkligen ser ut då. För ett sånt här enkelt nät är det klart det är jättelätt, men om man har ett sånt där nät som består av 40, som är 40 lager djupt med massa nivåer, det är faktiskt fortfarande totalt obegripligt när man öppnar upp dem, att lådan att förstå vad den faktiskt gör då. Vilket ju är bekymmersamt om man vill använda resultatet för att till exempel automatiskt säg, stänga ner ett system eller varna någon eller låsa ut en användare då. Så det är fortfarande en stor utmaning. Så jag tänkte ta ett annat exempel bara då på vad man kan använda detta till. Vår målbild i hela vårt bolag är att vi ska bygga Tom Cruiser. Vi ska bygga mänskliga analytiker som pratar bra med system då. Så vi tittar lite på vad kan vi göra som inte bara är att rapportera vad folk redan har skrivit utan faktiskt prediktera framtida saker. Inspirerat lite av det som många polismyndigheter i USA gör nu med att man börjar bygga sådana här system för att prediktera inte bara vem som ska bli utsatt för våld eller brott utan också vem som ska utföra det då. Och det finns, ja. Jag kommer tillbaka till ett exempel på mörk och ljus hy faktiskt ändå. Av en slump så utan att vi har förberett det så har jag faktiskt med en mörk och ljus hybild. Så idén här är då att människor som bor i dåliga områden har större sannolikhet att både utföra brott och att bli utsatta för brott. Så här ska man akta sig för att vara. Så det vi har gjort lite här senaste tiden att vi har ägnat åt att titta på, kan man ta den här idén så att säga och föra över den till andra saker? Till exempel att prediktera vilka IP-adresser i världen som ska bete sig dåligt nästa vecka. Och då kan man ju ha en sån här, man kan ju tänka sig väldigt enkelt att man bara tittar på sidorblock eller någonting sånt där för att förstå vilket neighborhood så att säga man bor i då. I själva verket så pratar vi egentligen om att ta alla IP4-adresser, vi ägnar oss bara åt IP4-adresser givetvis. Beroende på, det är faktiskt fascinerande, om man tittar på de tiotals miljoner omnämnanden av IP-adresser som vi ser varje dag på nätet i så att säga dåliga sammanhang. Så är det bråkdelen av en promille som handlar om IPv6. Så. Ingen pratar om det, som ni vet. Det var en parentes. Så vår idé var här att om jag har en godtycklig
IPRS här som jag vill veta om den kommer att bli dålig i framtiden. Jag har inte sett någonting om den tidigare. Vad jag kan göra är att jag kan börja titta på grannskapet. Grannskapet kan vara rent sidorblockmässigt, men det kan ju också vara att man tillhör samma nät eller att man kanske ägs av samma organisation eller att man blir registrerad på samma ställe. Det finns massa sådana här logiska närhetsmått man kan använda här då. Och så tittar man på de här runt omkring då. Finns det några som är dåliga? Och man tittar inte bara på om de är bra eller dåliga. Man tittar också på hur nämns de? Vilken sorts källa? Pratar man på Twitter? Eller är det någon, är det Bruce Schneiers blogg? Eller vad är det för någonstans som det här pratas om? Och vilken kontext? Nämns detta ihop med något malware? Nämns det ihop med ett botnet? Eller vad är det för typ av kontext om man nämner de här andra dåliga IP-adresserna? Och så har vi stoppat in detta i en sån här maskinlärningsmodell. Här hade vi fördelen då att det här behövde vi inte sätta några människor och annotera data, utan vad vi har gjort är att vi har plockat såna här historiska threat-listor som finns med IP-adresser som anses dåliga. Och så har vi plockat våran historiska kontext som vi har kört NLP då och analyserat sådär. Och med på det här då har vi faktiskt kunnat bygga en modell som kan några dagar framåt i tiden förbättra möjligheten lite grann att förutspå vilken infrastruktur som kommer att bete sig dåligt. Ett litet exempel då bara. Här har vi någon stackars adress som 0,75 är våran threshold då för att varna för saker som ligger här under några dagar och cirkulerar och passerar upp här, och sen 10 dagar senare så blir den verkligen på riktigt associerad med darkcomet då. Vad heter det? Det här är lite magi tyckte vi första gången vi körde när det funkar. Jag har efterhand kommit fram till att huvudsakliga skälet till att det här funkar överhuvudtaget tror jag är att om man ska vara en duktig threat actor, vare sig man är NSA eller Nordkorea eller Anonymous eller vem som helst, ska man bedriva en effektiv dålig verksamhet, så blir man rationell. Då börjar man liksom hosta sina grejer på något datacenter. Man köper sina IP-adresser i block någonstans och sådär. Och precis som alla vi människor, ju mer rationell man är, desto mer förutsägbar blir man. Givetvis, när vi blir bättre på detta så kommer den andra sidan att bli bättre på att dölja sin verksamhet då. Men just nu så är det faktiskt så att man ser att det finns en viss möjlighet att förutspå vissa typer av sådana aktiviteter då. Precis på samma sätt som man kan till exempel, som vi håller på att jobba med nu då, förutspå phishing-kampanjer genom att titta på vilka type of squatting-domäner som registreras och liknande. Så vi börjar ju se där att det finns ett antal områden man faktiskt kan skapa sig med hjälp av maskiner och lite sån här prediktivitet framåt i tiden. Tänkte bara väldigt snabbt prata om några av utmaningarna man har när man bygger såna här system då. Första utmaningen är ju liksom bias. Jag menar, om vi tränar vårt system på snedfördelad data så kommer de här systemen att bli precis så snedfördelade. Och av en slump har jag då ett bra exempel här. Någon som byggde inte webbkameror utan en sån här, vad heter det, tvålutdelare på en toalett då. Tyvärr så hade videon inte fått med när jag skickade min presentation där. Men den här är ju väldigt tragisk, så att om man har en lite lätt smutsig vit hand som stoppar in under det här så kommer det tvål. Stoppar man in en svart hand under så kommer det ingen tvål. Så. Lätt tragiskt. Om den svarta handen viftar med en vit näsduk så kan den få tvål, som visade sig. Och det här är ett jättestort problem, men inte minst när myndigheter och annat börjar bygga den här typen av system då. Och det här är ju någonting, första biten här är egentligen bara att skapa medvetenhet att när man bygger sitt träningsdata, att man anstränger sig och mäter på att det inte är snedfördelat, utan att man faktiskt tänker på de här fallen och förstår. Och det finns metoder för att göra detta, för att balansera data eller för att sampla data på andra sätt, för att faktiskt även med data som från början är snedfördelat bygga en något mer rättvis modell då. Så det är ett sätt, en sak som är viktig. En annan sak som är viktig att förstå, det är ju att förstå att det här är ju statistiska modeller i slutändan. Det innebär att all sån här klassisk systemtestning där man bygger sina testcase och sen så kör man systemet och så provar man testcasen och så vet man att det fortfarande är bra regressionstester och sådär. De blir inte riktigt lika bra längre. Så en sak som jag ser att folk inte gör, som man borde göra här, är att förutom att mäta liksom statistisk förbättring av de här modellerna, högre precision, bättre recall och sånt där, så tror man också måste ha, så att säga, falla tillbaks till gammalt, att säga att visst, jag ska förbättra mina såna här mått generellt sett, men jag måste också säkerställa att de här 1000 klassiska testfallen fortfarande funkar i den nya modellen. Och gör de inte det, då får jag antagligen skaffa mer träningsdata eller lägga på någon logik i efterhand då. 2 minuter till. Jag ser att Maria hoppar otåligt. Sen är det ju så här att alla de här systemen, en annan utmaning är att när man släpper ut sådana här system live och de lär sig av omvärlden, ni har säkert alla läst om de här, Microsoft stoppade ut sin chatbot som blev en nazist-sexistisk filur på några dagar då, eftersom den tränade sig på nätet och nätet är sånt, och då blev den sån då. Det roligaste i det här fallet, ni får läsa själva sen då, det roligaste var att sen byggde de en politiskt korrekt och då klagade folk på att den var så jäkla tråkig så ingen ville prata med den.
Men det här innebär ju också att alla de här system som stoppar ut och som sen lever sitt eget liv, det är ju inte så att man bara kan bygga sådana här system och stoppa ut, utan de här systemen måste ju kontinuerligt övervakas längre bort också då. Vilket många inte heller har tänkt på, tror jag. Tre saker till. Jag kommer ta en minut till. Som jag nämnde lite i inledningen då, vi sa där att vad vi skulle bygga här var maskiner som betedde sig på ett sätt så att säga, som vi säger att människor är intelligenta när de gör. Men i realiteten så är väldigt mycket av det här, vare sig det gäller att klassificera bilder eller förstå vad som är olika, vad som är en attackvektor och en sån här text. Det vi gör idag till stor del med AI, det är ju att vi bygger automatisering av ganska enkla kognitiva uppgifter. Det är ju fortfarande magiskt bra eftersom vi kan automatisera sånt som vi, jag menar, vi räknade lite i vårt system. Det som våra servrar sitter och tuggar i sig varje dag, skulle vi behöva någonstans mellan 10 och 20 000 människor om de skulle läsa motsvarande. Så automatiseringsaspekten är givetvis jätteintressant. Men jag tycker egentligen att det som är ännu mer spännande, det är ju när man kan, eftersom de här algoritmerna generaliserar så som de gör, kan börja attackera problem som vi människor inte klarar av. Så vi har till exempel tittat på att bygga system för att detektera botnets och liknande då, genom att titta på nättrafik. Saker som kanske konceptuellt en människa kan förstå, men det är så mycket data och det är så hög dimensionalitet på datan. Så det är faktiskt någonting som ingen människa riktigt kan greppa då. Och då behöver vi göra det som är riktigt spännande, att faktiskt argumentera, att gå bortom vad vi kan göra med människor då. Vilket är lite coolt då. Sen är det ju det här som jag nämnde då, att vissa saker lämpar sig maskiner där är väldigt bra för. Framförallt sånt där vi inte klarar av att uttrycka regler på ett enkelt sätt. Klassiska citatet är väl I can't describe porn, but I know it when I see it. Det är ju så. Vad heter det? Det är som att cykla. En annan sån här klassiskt exempel. Saker som vi klarar av att göra, men vi kan inte uttrycka det algoritmiskt. Då är ju maskininlärning jättebra. Å andra sidan är det fortfarande så att om det är så att vi vill att de här systemen ska förklara sig och ge en motivation, då är fortfarande gamla regelbaserade system bra. Och min känsla är att när vi bygger sådana här system så kommer det alltid att vara så här att vi kommer att ha två nivåer. Vi kommer att ha ett nivå där maskininlärning passar väldigt bra, som gör de här klassificeringsuppgifterna, de här grundläggande uppgifterna. Men sen tror jag att man alltid behöver bygga någon sorts logiskt system ovanför som bortskal för detta. Man kan ta självkörande bilar som ett exempel. Det är jättebra att bygga de här systemen för att känna igen träd och cyklister och katter och sånt där. Men sen när man ska bygga ett system som ska bestämma sig om man får svänga höger vid rött ljus eller inte, där kommer man till en logisk nivå. Man kan själv bara föreställa sig annars, om man inte hade den typen av regler uttryckta logiskt, så skulle man bygga om träningsdata då för allt detta varje gång som man ändrar någon trafiklagstiftning till exempel. Så jag tror att man ska inte underskatta det här, att bygger man system som funkar så måste man arbeta med båda de här nivåerna. Så nu är jag färdig.